Jonas är socialist och jag är liberal. Och där blir det ju väldigt spänstiga debatter, vilket många uppskattar. Du kallar kvinnor som arbetar inom RUT-sektorn för tjänstefolk. Varför gör du inte samma motsvarande sätt på rörmokare, snickare och byggare? Jag är glad att du ser min passion för att fler kvinnor startar företag. Jag är glad att du ser min passion för att jag ser män och kvinnors lika möjlighet till makt och inflytande. Vad du gör det är att du vill låsa in kvinnor i offentliga monopol. När man lyssnar på Jonas Sjöstedt så kan man inte tro att det är han som faktiskt stödjer regeringens budget. Han är fortfarande i opposition trots att det är hans budget som styr. Det är ju inte så som han säger. Vill man höra er debattera, vad är ni nästa gång? Ja, det är väl...